Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle titta på en kniv från spanska Muela. Och det är deras Kodiak. En medelstor jaktkniv ska jag säga att det är egentligen. Kodiaken är 216 mm lång. Har en bladlängd på 101 mm. Bladtjockleken är 3,7 mm. Så hyfsad tjocklek på den här. Och vikten är 195 gram. Har ju en drop point och full flat grind. Genomgående tange. Handtagen finns dels som den här i får eller baggehorn då. Även i Cocobolo trä, mikarta och finns även i staghorn, vad kan det vara, hjorthorn typ. Stålet i de båda varianterna med horn i handtaget, som också är de lite dyrare, är 1.4116, det vill säga samma stål som Victorinox använder i sina små fällknivar. Det är ett stål som inte går att härda speciellt hårt, och visst funkar det väl i små fällknivar, men i en sån här kniv tycker jag väl kanske inte att det var det bästa valet. Mikarta-versionen finns ju med Sandviks 14 C28M stål, vilket jag tycker är ett betydligt bättre stål att ha i en sån här kniv. Det är ju dock en jackkniv, så visst, den är ju väldigt rostfri. Det får man ju ge den i alla fall. Batonering fungerar ganska bra med Kodiaken, även om det alltid känns lite risky att göra det med en kniv som har pinnade skållor. När det kommer till täljning och feathersticks känns det inte som man har en superkontroll direkt, så här är jag lite skeptisk faktiskt. Fungerar hyfsat i färsk trä så att säga. Den är väl ingen gigantisk, eller är väl ingen gigant på täljning. När det kommer till slidan så får man med en riktigt trevlig läderslida. Känns riktigt fint tillverkad. Helt okej.
Den sitter ju helt okej i. Rör sig lite men ramlar inte ut. Den hålls ju fast av den här knappen. Som man då egentligen ska knäppa upp när man drar ur den. Det är ju dock lite bökigt. Så oftast kör man väl kanske att man har en stängd. Det går alldeles utmärkt att ta i och ur den ändå. Men naturligtvis kommer ju lädret att tas ut med tiden. Den är ganska lätt oavsett om man har den knäppt eller inte att få lite snett. Det är inget plastinlägg eller något i den så att man skär in i lädret som jag har gjort några gånger. Och det är väl lite halvtråkigt men så lite mäckig men funkar ganska bra tycker jag. Knappen är som sådana här knappar ibland är. Lite halvt svårt att stänga. Men en helt okej slida och utseendemässigt passar den bra till kniven. Loopen sitter ju som man bär den på bältet är helt okej höjd tycker jag. Jag använder dock oftast dangler när jag använder den här. Jag själv kör ju kniven i dangler. Något den yppar sig väldigt väl till. Sitter den väldigt bekvämt och bra när man rör sig. Gällande matpreparering är jag inte heller jätteimponerad. Jag trodde nog att den skulle klara sig lite bättre med sin full flat grind. Som synes har den en 90 graders rygg som går fint att använda med tändstål. Ska det inte slockna här helst? Nu får vi se hur det där går då. Så, vad tycker jag då om Noelas Kodiak? Ja, även om den fungerar hyfsat att klyva med så är jag väl inte jätteimponerad av dess egenskaper när det kommer till att bearbeta trä. Framförallt täljningen är väl inte någon höjdare, man har ingen jättekontroll. Även matmässigt har jag mest hållit på med hård mat så att säga. Rotfrukter och så, men där är jag inte heller jätteimponerad. Trodde nog att den skulle vara bättre med sin full flat grind. Nu är det ju som sagt en jackkniv och hur den duger till det kan jag ju egentligen inte svara på. Men skulle jag köpa en sån här, inte hade en, då skulle jag absolut satsa på den med mikarta i handtaget och med Sandviks stål istället för det här 1.4116 stålet som jag inte är jättenöjd med. Men visst, en snygg kniv, en trevlig slida, ser bra ut. Inte jättekul att ha i skogen, det tycker jag inte. Och med de orden så tackar jag för mig, så hoppas jag att vi ses i skogen nästa gång igen. Hej då!